Vi ska ju släppa gårdagen snart, men vi lite svar först bara. Hur mår du idag? Jo, klart man mår bra, men det är klart man ville, eller hade velat vunna igår liksom, och det är klart det är segt med förlust och det var ganska viktig match liksom, gällde ändå 2 poäng förmodligen, men vi får bara släppa det och försöka ta nästa match liksom. Med lite distans då, om du liksom sammanfattar lite enkelt, vad var det som gick mest fel tycker du igår? Det är svårt alltså. Nej, alltså vi står ju väldigt bra bakåt, släpper 21 tror jag liksom, och gör 19 framåt, det är inte jättebra liksom. Alltså, man har inte vunnit så många matcher på det liksom, och det är väl lite där vi hade svårare. Visst, de spelar jättebra bakåt liksom, men vi får väl kolla lite vad vi kan ändra där eller vad vi kan förbättra liksom, och försöka göra något annorlunda liksom nästa match. Ja, för försvaret funkar ju bra, och speciellt på kanterna hos G2. Jag menar, Jans hade ju typ kanske ett läge eller något nere hos dig. En kontring eller något sånt. Ja, eller hur? Så snodde du bollen från honom 2 gånger och lite. Så hur kändes, vad hade ni snackat om där inför matchen? Nej, inte så mycket egentligen, men alltså visst, eller jag hade kollat lite innan liksom, jag visste att han kontrar ju väldigt mycket och de spelade innan väldigt mycket på kanten. Alltså Dolan spelar mycket ner på kanten, men jag tyckte jag fick bort den då helt okej liksom, men ja, jag vet inte, vi släpper känns som jag sa innan bakåt, så vi står ju bra bakåt liksom allihopa. Men lite samma sak framåt hos er då, för ni fick ju inte heller några kantlägen liksom. Hur uppfattade du din position där igår? Nej, alltså vissa lägen ser det väl ut som att jag är fri, eller tycker jag själv liksom, men det kanske ser annorlunda ut uppifrån. Det är klart, det är klart det är en svår pass också liksom, men jag vet inte, jag har inte kollat matchen liksom, så jag vet inte liksom. Det är klart det är frustrerande liksom när man inte får lägen, man vill ändå ha lägen när man tycker själv att man är fri, men alltså ska man stå kall i 58 och så får man ett läge liksom. Ja, men precis, lite så är det. Men hur tycker du, för det har ju snackats lite senaste åren, typ på senaste EM-slutspelen, om att kanterna har färre och färre lägen. Är det något som du håller med om? Ja, det tycker jag liksom. Ja, alltså både och fram, alltså ja. Jag tycker i alla fall det, jämfört om man jämfört med Frankrike-mästerskapet där. Ja. Så tycker jag då sprang vi på det mesta liksom och sprang andra fas och kontor lite och hade lite bredare spel kändes det som liksom. Kontringarna kändes ju bra. Du, alltså du framförallt tyckte jag där uppe på läktaren, varje gång du fick bollen, du liksom tittade upp, vart är någon, och ofta hittar du DP då liksom. Så här, vad har ni för samarbeten när det gäller kontringsspel? Är det bara kuta typ? Ja, typ, nej men jag vet inte, alltså det är klart som du sa innan liksom, att man står nu på kanten och inte får så mycket passar, då blir jag, eller jag blir i alla fall, jag vill gärna ha mycket boll. Och då blir jag kommer in i mitten och försöker göra något annat liksom, och jag DP där också, han, och vi sa att vi skulle springa hela tiden och försöka kontra liksom. Det är ändå lite enklare mål och än att stå uppställt spel liksom. Så det är bra att få dem liksom. Och uppställt framåt, jag lyssnade lite på Avkast-podcasten idag. Och de hade lite intressant teori att du ställde dig på 1-2 framåt ett tag när Lukas kom in där. Och då kändes det som att det var på väg att luckras upp någonting. Och så tror jag att Sverige fick en utvisning och så kom det av sig lite. Snackar ni något mer om att ta tillbaka det här spelet, eller varför körde ni inte vidare på det? Alltså det var väl mest mitt under matchen. Alltså vi hade ju inte snackat om det innan match liksom, men det var väl liksom lite att få ner, vad säger vi, så att vi kunde starta trycket från vänster ner liksom. Och det var Jim framförallt som sa att gå in och ställde och så faller ut liksom sen över vänster ner från bollen. Så att de inte kan gå upp och trycka, alltså skära av direkt liksom. För Djure kom ju upp, alltså det var ju jäkligt jobbigt där framförallt på den kanten. För han gick ju upp och ner hela tiden, ja, liksom, och trycka ner honom där. Men ja, men precis, så det var det vi snackade om, att går han upp så går jag in och ställer mig nästa gång och så faller jag bara ut exakt innan vänster ner från bollen. Så får han lite enklare förhoppningsvis i alla fall. Men ja, det blir, man tänker inte på det hela tiden liksom. Det blir, man är ju het också liksom, och det blir lite så. Ja, det var ju en sån match igår verkligen, och hela publiken satt bara, kom igen, alltså ja, det, ta sista, för jag antar att ni kände lite likadant där nere på planen. Ja, precis. Eller jag kände framförallt, alltså vi måste få med oss publiken mer liksom ändå, liksom visa ändå känslor och för publiken så att man får med sig dem, vi spelar ändå hemma liksom. Tyckte det var lite sånt nu liksom. Ja, mer den då. Men okej, okay, nu skiter vi i Slovenien. Polen då lite. Vad har du för uppfattning om det polska laget? Ja, vad har de? De har ju, jag vet inte, högkantlirare i Kielce liksom, och sen har de några i tyska ligan liksom som spelar, och sen har de en Shipsack på linjen. Som jag har ju ganska bra lag ändå liksom. Sen tycker jag vi ska vara favoriter mot dem liksom. Vi spelar ändå hemma och bra lag vi, och vi ska spela som vi gjorde mot Schweiz liksom, kontra mycket och trycka mycket tycker jag, och så ja, förhoppningsvis vinna, och det är det vi satsar för.
Och målvakterna, har du känt in dem eller spelar ingen roll vem som står framför Tolbring? Nej, jag har inte kollat så mycket faktiskt. Det är bara hoppa in och göra sitt bästa liksom, så får man se. Fint. Lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.